شنو هو شنو سيدا؟ Tjena allihopa, det här är Aboy Alef. Välkommen till min första vlogg. Som ni kan se killen på videon, det är Joel. Det här är en kille som faktiskt brukar löpa för Etiopien. Alltså professionell löpare. Han löpte förut så här långdistanslöpningar och sådär. Nu har han kommit sänka ner det till 200 eller 400. Så att han kommer inte liksom köra de här långdistanslöpningarna. Men i alla fall, jag ska var med honom och liksom så här hjälpa honom komma igång med sin träning. Jag menar han springer redan och sånt, det är han skitbra på redan. Men jag ska försöka se till att liksom hjälpa honom när det kommer till att lyfta vikter och sånt. Så han ska bli lite mer powerful och få den här Usain Bolt-kroppen förhoppningsvis. Men i alla fall som ni kan se, vi börjar med latsen här. Lats alltså ryggen, sidoryggen, om ni vill få den här Cristiano Ronaldo-look. Vill bli bredare i ryggen och sådär, då ska man köra den övningen. Real estate repossessed, do you know the pain? Brody in the state, I'm on the block, quarter ounce of cane. Så som ni kan se här på den här videon till exempel, om ni kollar hans rygg, det var lite rundare. Men jag bad honom till exempel att liksom så här svanka lite mer som ni kan se. Som ni kan se på den här videon här, på det här klippet till exempel. Han har mycket, mycket rakare och mycket så här, han har svankat mycket bättre liksom. Och, så här, det ser liksom så här bättre ut. Han lär sig snabbt helt enkelt. Och liksom så om jag ska hjälpa honom, jag vill ju såklart att han ska få resultat men samtidigt inte skada sig liksom. Trip this big Snoop Dogg with my cousin Trick Trick. Put the hammer to your biscuit, to your biscuit. Jam with the jelly, selling grams at the telly. Gonna sell it with the flitner, kidner. If you really want it, come and get it on the dinner. 20 game, whole lot. All my niggas locked down, know I got a lot. It's a new game, a new day. We even got homies in Akron and OK. And I'm the G to go and see him. Holla at a nigga on the DM. All I know is to bang the beach. 40 years nigga, banging the east. And I can't stop and I won't stop. Men som ni ser, om ni jämför de första setsen han gjorde jämfört med den här tredje, det är också en annan sak liksom. Han svankar mycket bättre på den här som ni kan se. Även om liksom så här, han inte är van vid med vissa övningar. Han är liksom verkligen fokuserad och villig för att lära sig. Och jag gillar det där. Respekt. Sen som ni kan se, vi gick till tight grepp, bänkpress. För att när vi körde rygg, vi fokuserade väldigt mycket på utsidan. Alltså för att bli bredare helt enkelt. Och jag ville att han skulle fokusera mycket på den här tight grip bänkpress för att det skulle även hjälpa hans axlar och tricepsen. Fuck high school, I'm trying to find a lane. Can't spell success, but I can buy six. Kicked me out the house and told a nigga split. Moved off of 60th and on the 5th. Stood in front of Knicks and sold 200 Knicks. Got put on the hood by some scandalous Crips. Bought my first kind of size on my tip. Fuck high school, I'm trying to find a lane. Sen gick vi vidare till, som ni kan se, incline. Som ni kan se, han gick ner ganska mycket på den här första och andra. Så jag bad honom att liksom inte gå ner så mycket liksom. För att när man går ner med armen hela vägen, dels så kan det ändå att man sträcker sina axlar. Samtidigt samt kan det ändå att man vilar också liksom. Och du vill inte vila, du vill få pumpen kvar hela tiden. Så du ska bara se till att bara bam, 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 bara pumpa hela tiden liksom. Hålla kvar pumpen. Let it slide.
sen som ni kan se här, vi gick till flies, dumbbell flies. Och som sagt, som ni kan se, han är bra form. Han går inte ner för mycket. Och han är verkligen fokuserad, som ni kan se, hela tiden. Liksom, så att det har varit väldigt enkelt att träna med honom, helt enkelt. För att ni har varit och tränat med lite folk och sådär. Ni har tränat lite folk tidigare. Det är inte liksom så här. Man vill ju såklart, du vet, att alla ska få resultat, men liksom, det är inte så lätt att lära folk så där snabbt liksom. Men som sagt, det här var vårt andra pass och han är verkligen snabblärd. Vi gick vidare till triceps, som ni kan se. Vi började med repet eftersom den är lite jobbigare, den här, för att när man drar så tränar man en annan typ av triceps liksom, så du pressar inte bara neråt liksom, du drar det utåt liksom, utåt. Real shit, man. All I bang is that grip shit, trip this. Big Snoop Dogg with my cousin Trick Trick. Put the hammer to your biscuit, to your biscuit. Jam with the jelly, selling grams at the telly. Gonna sell it with the plidna, kidna. If you really want it, come and get it on the didna. 20 game, oh my. All my niggas locked down, no I got them. Men jag tror på den sista delen ni kommer se att han har mycket bättre form, för vi sänkte vikterna lite grann, vi ville inte köra för tungt. Som ni ser här på den här, det här är perfekt form för triceps. Vi förväntar inte oss att vi ska liksom bli värsta, få värsta resultaten på en gång liksom, men det viktiga är att vi kommer någonstans i alla fall. Men tack så mycket för alla som tittade. Bara kärlek, må bäst, jag kommer komma tillbaka med en ny video snart. Falling out, wake up, wanna give me rest. Wanna pull me back.